med Thunderstruck. Vad säger du, Nicky? Ja, Per Lernström, det är ju så här att jag gillar smarta, kloka kvinnor. Och det här är ett väldigt smart och klokt låtval, Nadja. Du flörtar med en publik som kanske inte har gått igång på det du har gjort tidigare. Det här är ett populärt band, populär låt, och du får den att kännas lyxig ikväll. Tack. Och många tänker nog, Nadja, är du alldeles från vettet? Vad fan håller du på med? Stark. Jag vet precis vad hon gör. Exakt, det är det jag tror. Därför att det här är vad kanske Beyoncé vågar $1 miljard in i karriären. Och där, jag skulle vilja ett nytt ord. Sitta säkert beteende, att våga sig på det här. För det är ingen låt riktigt. Det här är 90% rockriff och så. Att du lyckas göra det här, det är imponerande, måste jag säga. Till ett stort nummer. Jag måste vara ärlig. Jag tycker det var jättemärkligt, för att jag ser inte riktigt det här. Det är ungefär som jag skulle hoppa in i Svansjön i någon slags One Piece eller någonting. Jag förstår inte riktigt grejen. Jag vill hellre sitta säkert kortet där ute. Jag är jätteledsen, för jag vill att du ska sjunga den här soul-grejen. Det här förstod inte jag, Nadja. Men du är skitbra, annars. Ja, jag håller med Nicky där. Det var smart låtval. Jag förstod det här absolut. Du hade en superpower, du har visat en kraft, en urkraft som du inte har visat förut. Och du har visat på toner i en väldigt stark och hög rockig falsett som vi inte har fått smaka på. Det gjorde du med bara. Sista tonen. Sista tonen.